Nu, ja, bra. Känner som en stig och jag hade tänkt på, eller jag hade tänkt på, jag, vad var det? Jag glömde bort. Hur som ja, vi har ingenting typ att göra i de här avsnitten av mig. Men vi ska bygga en borg och anledningen till att vi hamnar där är inte någon bug utan jag har faktiskt gick in utan att sätta på videon. För jag glömde. Först det var typ 10 sekunder bara så sen kom jag på det. Men ändå. Vill bara se till det. Oj. Stäng. Så. Det är 10 sekunder. Kanske någon minut. Jag minns inte. Orkar inte minnas det. Ja, men. Som sagt, vi ska fortsätta med att bygga på det här. Jag kommer inte på namnet. Borg, typ. Ja. Det är väl typ det vi kommer göra ett tag. Jag har inga planer på, eller planer. Jag har inga. Jag vet inte hur stor den kommer bli, men. Lite stor. Lite stor. Bullshit. Nej, men. Okej, det laggar lite. Förlåt för det. Det verkar lagga mer i videon faktiskt. För i de andra delarna så har det som sagt inte laggat lika mycket men ändå har det laggat. Jävligt mycket faktiskt. Vilket ganska tråkigt. Men hur ska det vara nu? Så vi kan inte fortsätta runt alltihop men. Ja. Det är också inte kommer bli ganska kort. Tror jag. För. Jag måste komma på något vi ska göra. För. Jag har ingenting som jag vet att. Jag vill filma in. Så. Den här videon blir väldigt kort. Men skriv i kommentarerna vad ni vill att jag ska göra på den här lilla världen. Eftersom enligt mig känns det som att det finns helt enkelt inget att göra. Bygga trä och allt sånt där. Samma sak varenda gång, det är inte kul. Skriv i kommentarerna så ses vi. Hejdå.